Och nu något helt annat. Som alla vet så är vår originaljury tillbaka. Deras uppgift är att hitta varsin stjärna. Och de här stjärnorna, de får ingen vanlig guldbiljett, utan den mäktiga jubileumsbiljetten. Med denna går de förbi hela slutaudition och rakt in i den direktsända kvalveckan. Och först ut är Kirsti. Du är helt supergosig och totalt tondöv, älskling. Jag skulle säga att min roll i juryn var ju lite grann av en halleluja pamp. Darren, I think God must have spent a little bit more time on you. Thank you. Jag hade väldigt mycket positivism och kärlek att ge. Jag ser mycket och hör mycket som är bra. I varje fall de första 3 åren innan jag skilde mig. Men det är orimligt! Ja, jag skulle vilja höra dig live. Hur du... Jag känner att jag vill hitta en sångare som är som en vardagshjälte. Som vi kan identifiera oss med. Och som går igenom rutan och som är nåbar. Jag har hittat en tjej som heter Elinor som jag såg på YouTube. Och jag är förväntansfull. Jag hoppas att hon kan vara den stjärnan som ska representera mig. Hej! Hej! Jag kommer inte tänka så mycket tekniskt utan jag kommer tänka med hjärtat. We're gonna save the world tonight. Oh. Jättestor ära att du tog dig tid att komma hit och sjunga för mig. Att jag fick höra dig. Men jag känner inte att jag kan ge dig den här jubileumsbiljetten. Nej, okej, jag förstår. Tack ändå. Jättekul. Nu kommer jag börja leta bland mina elever och mina klienter, de jag har jobbat med. Det kan vara någon som nu har blommat ut, som är den personen som bara finns här, rakt framför mig. Bland alla mina gamla elever så finns det en tjej som heter Fanny. När Fanny kom till mig för ganska många år sedan så var hon en skön men blyg tjej. Så var hon med om en ganska allvarlig bilolycka. Där det var ganska mirakulöst att hon inte skadade sig mer än vad hon gjorde faktiskt. Men det som var fint i det där, det kom en otrolig vacker nerv upp ur det jobbet som vi gjorde. Och då började det växa någonting ur Fannys uttryck och sång. Och därför så vill jag höra henne nu innan jag hör några fler. Men nu ska vi gå in och överraska Fanny. Hon vet absolut ingenting. Det här ska vi, och det ska bli så jävla gott att se henne också. Ja, så ja. Hallå, jag söker Fanny. Vet du här? Kom här ner. Ja, Kirsti verkar ha hittat Fanny. Och snart är det dags för ett kärt återseende. Och nu ska vi återigen se hur det går för Kirsti. Hallå? Hon bestämmer sig för att söka upp en gammal bekant. Jag söker Fanny. Som hon tror kan vara den stjärna hon söker. Hallå, hallå. Hej. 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 Nu är jag. Måste jag bara lugna ner mig? Gud vad gråtig. Jag är som en extra boll. Okej. Okay. Nu Kirsti. Vi har fått ett uppdrag och vi har fått förmånen att se om vi kan hitta någon som kan få gå direkt till kvalveckan. Och då... Det är helt galet om det skulle vara så att jag gick direkt liksom dit. Det är så många moment liksom emellan och det skulle verkligen vara helt galet. To give me all your love is all I ever ask, 'cause what you don't understand is I catch a grenade for
the same. Tabletta. Jag Jag känner mig helt extas. Jag är så glad, jag är så himla glad. Alltså. Det känns verkligen som min chans nu och jag ska visa alla vad jag kan. Att få lämna från mig biljetten och att bli fan, det känns magiskt. Ja, det har varit halleluja moment. Absolut. Titta. Bifall. Vi säger grattis till Fanny och även till Kirsti som hittade sin stjärna till sist.